Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad. Du har varit med i många år här nu. Kan du sammanfatta de här åren? Oj! Intensiva, väldigt roliga och väldigt lärorika, måste jag säga. Vad är det som har utvecklats under tiden, tycker du? Allting, skulle jag nog vilja säga. Just hockeymässigt så har vi ju blivit mycket starkare. Fått bättre spelförståelse. Vi har kommit ihop som ett lag liksom, och hittat de delarna. Sen har det hänt mycket runt omkring också med resurser helt enkelt. Mycket mer uppstyrt och så. Så att det händer grejer hela tiden. Mm. Och ert lag har blivit bättre och motståndarna blir bättre. Vad säger du om kvaliteten? Den har också blivit mycket bättre. Och framförallt så tycker jag att vi har tagit många steg framåt. Men även serien överlag. Visst, nu kanske vi går ut vissa matcher och vinner med ganska stora poäng så. Men det har hänt en del. Och det känns som att det börjar på att fylla på liksom underifrån med lite yngre tjejer som kommer upp och börjar ta plats. Så att det ser ljust ut. Mm. Och så börjar det bli mer och mer folk på matcherna också. Ja, men precis. Jättekul. Och det blir ju något annat att få gå ut i ishallen då när det är lite publik där som hejar på oss liksom. Så det är jätteroligt. Mm. Och ni jagar ju en kvalplats här och det pratas ju lite grann om SDHL. Mm. Ja, men absolut. Det är ju det som är målet. Så är det ju. Så det vore ju väldigt skönt att, vad blir det, 7:e eller 8:e gången gilt liksom och kunna lyckas ta det där klivet upp. Det hade varit otroligt häftigt. Lycka till. Tack så mycket. Vi är en bit in i säsongen. Vad säger du om säsongen så här långt? Vi har ju startat bra. Vi har en förlust och resten vinster. Så det är jag nöjd med. Och nu har du varit ansvarig här ett tag. Vad säger du om laget? Väldigt sammansvetsad gäng. Som krigar varje dag. Så det tycker jag är väldigt roligt att se. Att alla vill det här. Vi har tagit steg i spelet. Fortfarande lite små saker att jobba på för att komma dit vi vill. Men totalt sett så känns det väldigt bra. Damhockeyn är inte så utvecklad och kanske inte har börjat så tidigt. Det är mycket att tänka på. Mm. Ja, det är mycket att tänka på generellt kring i alla fall mitt jobb där man ska rekrytera spelare och även hålla i träningar. Så att jag har väl en lite kombotjänst. Vad säger du om matcherna så här långt? Ni är ju med och krigar om en topplacering tillsammans med Sandviken här. Ja, Sandviken var den tuffaste matchen, helt klart. Vi fick en dålig start och lyckades inte vända den dåliga trenden. Vi kommer göra allt för att slå dem nästa match. Och vi har laget för det. Vad säger du om damhockeyn i stort? Hur den utvecklas? Det vi ser är att det är flera tjejer som börjar spela hockey. Väldigt positivt. Högsta ligan är jämnare än den har varit innan också. Det är lägre eller mer jämna matcher. Siffrorna blir inte lika stora. Så det ser jag som positivt att bredden är bättre än innan. Det är ju rätt mycket att jobba med detta som du har. Vad är det som är svåraste med hockey nu? Det svåraste är kanske det att hålla kvar de här unga tjejerna i hockeyn. Vi tappar många runt 16, 17, 18 års ålder som vi gärna hade haft kvar lite längre i sporten. Så där måste vi jobba för att se till att de har ett erbjudande att gå till i den åldern. Mm. Och som vi var inne på lite tidigare här, du blir ju lite universal. Du tittar på spelare och allt sånt här. Det är rätt dryga dagar och mycket hockey. Mm. Det blir ju så. Det är mycket tid som går åt till hockeyn.
Ja, svårt att räkna timmarna, om jag ska vara helt ärlig. Du är en brorsa som var väldigt bra i hockey, som har spelat här i Färjestad. Hur kom du själv in på hockey? Jag tror det handlar om att vi bodde väldigt nära ishallen. Pappa var tränare för Jonas sitt lag. Och vi hade inte alltid barnvakt, så jag fick hänga med där på ishallen. Och ja, då blev det hockeyspelare med till slut också. Vad tänker du här resten av vintern? För det är ju ändå så att det finns ju ett mål med SDHL eller här längre fram. Ja, vi ska göra allt för att ta oss in i Allsvenskan här nu först. Och vara med i matchen för att ta oss upp. Och det menar jag att vi ska vara. Nu tittar på laget här. Vilken typ av spelare är du ute och tittar efter du? Ja, det kommer jag inte gå in på riktigt. Det är ingenting klart än så länge. Men vi är ute och tittar. Och vad många hoppas du på att få in, fylla på med här längre fram innan det börjar att brännas på allvar? Det beror helt på vilka positioner vi får in först här. Men jag tänker mellan 2 till 3 spelare. Och jag vet, jag pratade med dig lite före här. Det verkar som tjejerna är riktigt, riktigt hungriga. Ja, men det är de. De är påkopplade, redo för att göra det här. Ja, Filippa Lindgren, ung och ny i Färjestad för i år. Vad säger du om säsongen så här långt? Ja, jag tycker det gått bra. Jag hade lite svår start där. Jag bröt handleden i början av säsongen. Det har bra nu. Tränat mycket, kört mycket fys. Helt annat jämfört med vad jag körde de tidigare säsongerna. Du har ju lirat, med, du har fått rest och lira lite grann, men ja. Nu har du allting här. Ja, jag har ju varit i Örebro och liksom spelat där med TV-pucken och sånt där. Så det har varit långa resor typ till exempel Kumla och sånt där. Spelat i Forshaga med killar och sånt där. Så det är skönt att ha allting i Karlstad just nu. Ja, hur har det varit att komma in i laget då? Det har varit bra. Jag tycker det är alltså jättebra gemenskap i hela laget. Jag trivs ju jättebra i laget, så det är jätteskönt. Men vad tänker du här då inför resten av säsongen här? Det kan ju bli lite kval och så här. Ja, alltså det är jättekul. Vi har ju bra spel. Det finns alltid saker vi kan ändra på och förbättra på träningarna. Och vi försöker varje match kolla på vad vi försöker förbättra. Så gör vi på träningarna. Men det ser bra ut för säsongen tycker jag. Julia Hagnäs från Finland. Berätta lite om dig själv. Ja, jag kommer från Finland. Jag är 20 år. Flyttade till Karlstad nyss för några månader sedan. När började du spela hockey då? Jag började spela när jag var 5 år. Så jag spelar i 15 år. Och nu vill du lyfta dig ett steg och testa Färjestad och Sverige? Ja, egentligen kom jag hit för att studera. Jag spelar hockey hela livet. Och så kände jag att jag ville inte sluta. Och Färjestad hade ett lag. Så kände jag att jag ville prova på att spela här också. Så det var. Hur är hockeyn här i Sverige om du jämför med Finland? Ja, det är ganska lika tycker jag. Att det är ju hockey som hockey. Och att det inte är så jättestora skillnader. Du har flyttat hit från Norge? Ja, det stämmer det. Jag flyttade hit för typ 3-4 månader sedan för att satsa på hockey. Men hur har det varit den första tiden här i Karlstad Färjestad? Nej, alltså jag syns det har varit jättebra. Jag syns utvecklingen här har varit otroligt bra och jag tror att jag kommer ganska bra in i gruppen och ja, det mest egentligen. Började du spela hockey tidigt då eller? Ja, alltså jag bytte väl på skytteskolan när jag var 3-4. Och så har det egentligen bara utvecklat sig. Jag har spelat med gutter egentligen hela tiden i Norge. Så ja. Hockeyn, damhockeyn är lite bättre i Sverige eller? Ja. I den klubben jag kom från så var det inte så mycket. Eller jag prioriterade inte det för det var lite dåligare tempo och sånt. Så jag fick mer utveckling hos guttene. Så, och nu som jag skulle börja på gymnasiet så var det bedre att starta här. Och börja på damlaget här. Vad satsar du på då när du blir stor? Jag vill ju satsa på hockey. Jag vill prova att komma det längst möjligt. Så ja, det är ju drömmen då. Lycka till. Tusen tack. Varför ska folk gå och titta på er i hallen här under vintern? Varför? Rolig hockey. Helt klart. Har ni inte sett damhockey så gör det. Det kan bli lite annan typ av spel. Väldigt, väldigt kul att se. Mm.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Racketcenter i Karlstad. Nu är inomhussäsongen igång. Och Elektra Lindblad.